Panos Eliasson ur Ebestreim. Det anno året att du vinner Stäbakapisna vi Ebestreim och du har så en aktiv laglod det ösne. Hur ser känslan? Det är fantastiskt att vinna. Det är alltid så. Det är kanske att vinna finalen. Det kommer 8 på 8-0 och 2-0 och Arntor kommer rättliga vi distin kan du säga. I vet såna kan du ju om till för att mäkna kvar ljus. Ja, vi tror på det. Helt vi hade alla kontrolla det men jag har vi fått 2 målslasler att vi kanske jag var inte låta dem in i distin många matta som kunde just inte bättre vi men jag alltid vet ja vi tar en ton bättre allt. Men tar minka till 2-8. Ta viskar som att tar komma mormor in och tid drakna tillsvärande. Stod oss inte rätt lätt halvötna. Så blue Sean Bluma center var som spel blues nervös alltså man att tar komma att alltså så blue där center. Jag polerar det jag men jag aldrig vet halta där. Så halta där för chansen alltid. Där skorar bara där här allt. Det är garlojal ja. Du fick en skeja själver och mått så blev utskift och vad var det som hände där? Ja, jag var 25 vidare fett på allt och jag får igen och jag blir stämplad men det är inte bara så allt där. Vi klarar det på. Du snackar skeja som för att arva där nu då kommer det snör. Ja, det är också skillnad. Till vinna så nämnt Stäbakapisna anno året och det är tjejst främst i landskapisna. För att det efter the double nu i år och Lukas då? Ja, det är en föring var tjejst så det skulle ju inte klara halta. Allt annat vi har bort att bläcka där veck men vi skulle ju inte kämpa delta. Det är inte givet för det om vi där sorry föring. Men det att vinna Stäbakapisna det och här vi får är det helt gröben i hus det gör höjda vad sagt han sen lättare var nummer hållet i landskapisna. Ja, det borde ju vara något kick där att han vägen så där. På korba vi där vunnen det så där nu vi det går bilden och vi bara fortsätta. Så ska nog. Det är nog bra att Lars Scott. Tack för det och hjärtligt lycka. Ja, tack.